Okay, go. Okay. Just det. LP, tack. 570 Performante versus SL65 AMG Black Series. Nissan GT-R mot SL Black Series. Hey. Är du redo? Då vinkar jag. Är redo. I slutet, men han måste ha missat i början. Du, jag hade inte tryckt in R-lägen här, så den växlar automatiskt, gjorde den. Jag ville ju styra det själv, så den första växlingen gjorde den själv, bilen. Okay, so we have a Porsche 911 versus Mercedes C63 Black Series. Thank you.
väldigt jämnt. Ja, lite snabbare. .58 mot Black Series igen. Ja, nu tror jag vet vad jag ska växla också. Man får träna lite, testa lite ja. Var bilen ligger, hur mycket den pallar. Precis. Mercedes-Benz SL65 AMG Black Series versus Mercedes-Benz SLS AMG Roadster. Jämnare start. Kör väl om oss här. BMW M3 700 häst mot en Mercedes SLS.
Och vi börjar köra vänster. Jag står rätta nu, eller? Ja. Ja. Ja, det var bra tryck. Du hade ju faktiskt kunnat bromsa lite senare. Ja, det kunde jag. Det var fruktansvärt bra tryck här. Det var det.